Hur mycket påverkar valet utav diesel på förbrukningen? Vi ska montera den här tanken och här kan vi se exakt hur mycket bränsle som går åt. Är vi verkligen nere i 0,45? 0,45 är ju väldigt lite. Då ska vi se hur mycket den har dragit. Riktigt kul att så många har följt vårt häftiga projekt där vi mäter bränsleförbrukning. BMW 120 diesel 2019. Och vi har ju monterat en extra tank i bilen för att vi ska mäta förbrukningen absolut supernoga. Vi kör den 4 gånger 4 mil om dagen, alltså 8 mil tur och retur. Så att den går varje dag 8 mil. Och vi kan få förbrukningen absolut precis rätt. Något av det första som vi la märke till när vi började mäta förbrukningen, det var att den mätte ju inte rätt i färddatorn. Så om man tittar här så när det står 4,5 i färddatorn, ja, då drog den 4,85. Alltså det är ju en mycket stor skillnad. Så att vi lärde oss att färddatorn kan man absolut inte lita på. Utan det var ju en riktig glädjemätare. I själva verket så får man ju tanka betydligt oftare. Det var en utav grejerna. Sen så började vi ju testa olika bränslen. Och vi tänkte vi börjar med de vanligaste och se om det finns någon skillnad mellan Circle K och Preem. Deras vanliga B7, det står ju B7 på handtaget då. Och nej, jag kan inte säga att det blir någon skillnad. 5,37 liter per 10 mil eller 100 kilometer jämfört med Preems 5,27. Nej, det finns ju till och med de som säger att det är exakt samma bränsle, att det kommer från samma raffinaderi. Jag kan inte säga att någonting som motsäger det är faktiskt, utan det skulle kunna vara så. Det är väldigt lik förbrukning i alla fall. Och när vi tittade på bränslena så hade de samma färg. Så nej, det skulle kunna vara samma. Men 5,37 jämfört med 5,27. Sen så testade vi HVO100 och så tänkte jag nu ska vi ju få lite skillnad i alla fall. Men det blev faktiskt ingen skillnad alls. HVO är ju det miljövänliga alternativet. Men nej, den drog faktiskt exakt lika mycket som Circle K's B7 då. Och samma som Miles Plus som vi också testade. Man skulle ju kunna, om man stretchar lite så skulle man kunna säga att det är i alla fall så att Miles Plusen drar i alla fall inte mer. Så om det är någon fördel här så skulle det ju kunna vara Miles Plusen då. Men det är marginellt. Superlite som det gör. Och sen så testade vi B0. B0 det är ju ett bränsle som, det ska ju vara dieselns urmoder. Det ska endast vara raffinerad produkt, så det ska inte vara några tillsatser då. Det är nog en sanning med modifikation nu. När man går in och tittar lite närmare på vad leverantörerna säger så där är nog en hel del tillsatser ändå. Påverkade inte förbrukningen någonting nämnvärt. Förbrukningen sjönk i alla fall inte, så mycket kan vi säga. 5,42. Denna tankades
Denna B0 tankades i Rydaholm. Oljeschejkarna i Rydaholm. Och så blev det med det. Om vi då kollar lite grann på kostnaden. Om vi kör den här, hur mycket blir det då per 10 mil? Hur mycket kostar det med de olika bränslena? Och då ser man att här finns ju ett bränsle som sticker iväg väldigt mycket. De andra kostar ungefär från 111 kronor till 114-115 kronor. Men HVO 100 den kostar ju jättemycket. 155 kronor för att åka 10 mil då. Så den sticker ju ut. Men det är ju kanske priset man får betala för att åka lite mer miljövänligt. Hur blir det då om man säger att den här killen som nu pendlar, han pendlar ju varje dag och han åker de här 8 milen. Vad kostar det honom om året? Ja, då kan vi säga att den billigaste är ju då att åka Prims B7. Det blir precis samma som de andra B7orna och Miles. Så att det förändrar ingenting. Samma sak med B0. Men det som sticker ut är återigen HVO'n som är betydligt mycket dyrare då. Så man ser att per år så blir det faktiskt en skillnad på 10 000. Så den här stackars pendlaren, han kommer till att få bränna av 10 000 kronor för att åka lite mer miljövänligt då. Jag hoppas att ni tyckte de här testerna är kul. Och nu ska vi testa mer saker. Det är nu det börjar. Vi ska lyssna mycket på er. För det som ni säger att ni vill att vi ska testa, det kommer vi till att testa. Så är det bara tillräckligt många som vill testa det som ni vill, så gör vi det. Och jag tycker att vi börjar naturligtvis att mäta en steg 1. Alltså en BSR-optimering. Och ja, vad tror ni? Effekten kommer ju till att öka betydligt. Kommer den till att dra mer bränsle? Kommer den till att dra mindre bränsle? Eller blir det exakt lika som innan? Trots att vi ökar effekten jättemycket. Skriv gärna vad ni tror. Skriv vad ni har för upplevelser. Och skriv gärna och berätta vad som har hänt er när det gäller bränsleförbrukning. Vi kollar alla kommentarer och vi gillar det. Missa inte att prenumerera, för då kanske ni missar nästa avsnitt. Och missa inte att kolla de tidigare avsnitten, de är spännande. Och till dess, ha det så gott!